Det räcker bara att doppa fingret lite. Vad fan, du har ju mer. Vad är det för något? Jag har mer hardcore, det är därför. Det hjälper inte att sånt. Men först. Vågar man? Ja, det säger vi då. Okej. Shit. Okej. Jag flyttar lite närmare sen för båda. Okej. 3. 2. 1. Det här var sjukt mycket, Dante. Du kommer... Chilisås från 60 grad. Hur mår du? Ja. Ångrar du dig? Nej. Hur känns det? Det känns på tunga. Vad som helst hjälper det där inte. Det är något som hjälper i mjölk. Typ. Och mycket bra. Räcker bra. Har ni märkt räcker bra? Nej. Och inte kroka. Jag kan få inte andas. Vad snurrig jag blev. Ångrar ni? Oj, ångrar ni er nu? Fan, jag gråter. Det där var så skakande liksom. Åh, shit, jag fick öga. Jag hade kvar. Nej. Jag hade fått fingret och fick öga. Vad ska du ha snöden? Alltså, shit. Ah, fuck. Vad fan? Viddan? Ja. Åh. Hallå, gå och ta lite vatten. Det här var inte gott att dricka alls. Det går att dricka, men verkligen törst är ärligt talat. Hampus. Ja, nej. Vatten! Det är inte dansa. Ja. Vad är det här för? Vad är det? Det står för Peter.